Tjenixen! Klockan är, ska vi se här, 8:39. Jag har en vanlig klockur här faktiskt. Och det är fredag. Den är riktigt nice. För jag har väder på den och det står faktiskt dag. Och jag kan ju glömma ändå. Men jag... Och jag ser ju här också på mina tabletter till exempel. Lite så. Ja, skitsamma. Jag slutade inte igår för det snurrar rejält i huvudet på mig. Och det gör det fortfarande. Men jag ska ner till jobb. Ska jag faktiskt. Jag känner liksom att jag måste spräcka blubben nu. Om det är så att den tempen visar på lite feber så är det för att jag är stressad. Och det händer lite grejer imorgon. Jag vet inte hur jag vill filma. Men jag vet inte hur jag ska filma. Och lite så. Jämt till situation. Men jag löser väl det. Brukar jag väl göra. Jag ska sätta i örhängen. Och lite så. Jag ska fixa med lunch. Det är inget avancerat. Jag ska hacka lite banan. Fixa med smör i en liten burk. Och ha knäckebröd med mig helt enkelt. Det är det jag ska ha. Jag var lite inne på någonting annat. Men jag kände liksom att nej. Nej. Jag har inte kunnat äta någon speciell frukost idag heller. Alltså det... Och natten, alltså jag somnade nog 3:30 i morse. Men denna visar ändå, och denna vill inte alltid. 4 timmar, nästan 5. 4 timmar och 58 minuter. Så jag kan väl säga 5 timmar. Men jag har inte gått in på appen. Så jag vet inte, det är en sån gubbe faktiskt. Sån Moji Gacy Mice liknande. Jag fick en ledsen gubbe igår av något slag. Jämt till sömnen. Så liksom, ja. Yeah. Men det ska gå bra på jobb idag. Jag är taggad. Jag tror att jag kommer vara min tid ut. Om inte så för jag upp helt enkelt jämt till sömn. Men jag vet ju varför jag har haft en dålig natt. Så att det gör mig liksom ingenting så. Men i alla fall, nu börjar det klia här. Åh, jag har en skorpa. Men i alla fall, det kliar och gör lite ont samtidigt. Jag ska sätta i örhängen som sagt. Och sen ska jag fixa med min lunch. Och sen ringer den ner. För att då ska jag putsa mina glasögon. Är det tänkt? Jag vet inte om jag behöver det idag. Kanske. Jag gör nog det. Faktiskt slipper jag det imorgon. Men jag vet inte hur mycket jag kan filma på jobb. Jag ska försöka. Om det är långt att filma. Jag vet inte. Jag vet inte om jag blir hemskickad. Eller om jag lämnar eller vad. Om det är så att jag blir hemskickad är för att om de nu börjar ta tempen där nere igen så är jag lite så. Men det är för att jag har inre stress just nu. Jag vet varför jag har, om det är så att jag har feber, det är inte för att jag är sjuk, det är för att jag har inre stress. Och att jag har precis varit sjuk så att den klarar inte av, min kropp klarar inte av det här. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men ja, nej. Min kropp funkar på mitt sätt, din kropp funkar på ditt sätt. Jag går inte ner för att jag är sjuk. Alltså, under den här perioden, den här veckan. Alltså, jag har inte varit sjuk. Alltså, seriöst. Jag har varit feberfri och allting sånt. Och jag är det egentligen också. Yeah. Vi ses antingen under dagen eller när jag kommer hem. Tjenixen, vilken min här. Hej. Åh,
på. Och det var skönt. Klockan har slagit 13:56. Faktiskt. Och nu ska vi se här. Oj, det var korset där. Det har gått bra på jobb idag. Det var jätteskönt att komma ner. Jag kan få inte fatt i silikonpopgrejen. Det var jätteskönt att jag bestämde mig för att gå ner. Faktiskt. Vad har jag gjort? Jag har färglekt. Jag fick inte med allting idag. Men jag ska få med pärlor. Pärlor. Inte pärlplattor, för det har vi på jobb. Det kan jag liksom utnyttja där. Men jag vill utnyttja... Utnyttja mina. Men det enda är, jag ska gå igenom det faktiskt. Det enda är att jag måste köpa gummiband. Jämt till det. Det är det enda jag fattar. Sen är det bara typ tuta och köra. Men jag skulle gå igenom det. Och sen får vi se vad jag gör. Jag har läst mina 3 sidor. Men det var lite jobbigt faktiskt. Jag är lite så övertrött. Men jag hade blivit skitförbannad. Om jag hade stannat hemma idag. Alltså skitförbannad. För det är jättemånga som är sjuka. Det är faktiskt det. Jag har bestämt med min kontaktperson på Sörhens namn. Vi ska ha FaceTime. Men jag tror att detta här är inför imorgon. Det som jag inte vill prata öppet om här. Jag gör en annan video på det. Så får vi se om jag lägger ut det eller inte. Jämt till situation. Men det hade varit kul att ha det liksom. Faktiskt. Ja. Åh herregud, alltså shit vad fin. Jag längtar jättemycket till imorgon. Jag gör faktiskt det. Jag ska redigera nästa vecka. Både på förmiddagen och efter lunch. Så det... Alltså seriöst, jag kommer inte igång med redigeringen. Jag gör inte det, jag vet inte vad som gör att det är så trögt där. Jag har ingen jädrans aning. Faktiskt inte. Men i alla fall så händer det inte så jättemycket nu. Jag har fått mat av mamma, så jag ska inte ta fram någonting från frysen. Det enda jag ska göra det är brunsås. Vad var det för någonting? Kölpudding. Så jag hoppas, mamma sa att den var jättegod, så why not? Men jag får äta det. Det var 3 bitar, de är ju nog rätt tjocka. Jag har inte kollat på dem. De sa att det är 3 bitar i, så jag kan börja med 2. Och jag ska bara mikra dem. Annars vet jag inte hur jag ska göra. Jag vill inte lägga dem på spisen eller på spisen. Men på stekarna. Det vet ju inte det heller, för det har man väl i ugnen, kallpudding har man inte. Det är ingenting man gör själv i alla fall. Yes. Ching chong balang. Det har varit bra på jobb i alla fall. Det har varit jätteskönt. Men de sa ingenting om att jag såg gradfråsig ut och ingenting alls. Och det var så skönt att få prata med någon annan. Faktiskt. Ja. Nej, men dagen har flutit på. Alltså faktiskt, det har faktiskt gjort det. Det enda är att det är stopp i avloppet. Jämt till toaletterna. Tråkigt huvud. Men i alla fall, vi ses imorgon med en ny uppdatering. En liten uppdatering i alla fall. Och sen ses... Ja, men jag avslutar. Jag gör det. För jag är för tankspridd just nu. Så ni får ha en bra eftermiddag kväll.